Det är någons fel. Har du någonsin blivit drabbad av något som någon borde göra något åt? Något som borde förändras? Ja, idag ska du få höra om en person som bara fått nog. Det här är Johan. Han studerar på universitetet till att bli bibliotekarie. Men nu är han så irriterad. Johan är irriterad över en sak som hände honom häromdagen. Häromdagen när han skulle sätta sig för att studera till en tenta nästa dag, så kom det först ett sms. Och då var han tvungen att svara. Och efter 10 sms så var han tvungen att ringa upp. Och det ledde till att han måste kolla mejlen. Och där fanns ju många olästa mejl och statusuppdateringar på Facebook som bara måste besvaras om man ska ha några vänner kvar. Vilken tid det tar att bara rensa alla spammejl. Och kollar man något reklamerbjudande så är man ju fast och surfar några timmar. Och behöva lyssna till samma nyheter varje timme när radion ändå står på. Sånt tar tid från studierna. Och snart var det kväll och dags för Smartare än en femteklassare med Lasse Kronér på TV5. Det får man inte missa. Johan är ju på universitetet, han måste vara smartare. Efter det behöver man rensa hjärnan med 2 timmar av World of Warcraft. Tidigare spelade Johan mera, han har dragit ner på tiden. Kom igång med studierna först klockan 1 den natten och somnade från läsandet redan klockan 2. Hur tror ni tentan gick nästa dag? Ja, men det är inte Johans fel att han är överröst med alla intryck. Han blir sönderstressad av allt som ska göras samtidigt som allt annat pockar på hans uppmärksamhet. Blir tokig av att alltid behöva vara uppdaterad och tillgänglig. När ska han någonsin få tid över för sig själv? Någon borde göra något åt detta. Någon borde stänga av mediebruset. Och här har vi den skyldige. Någon. Just det. Någon måste man ju skylla på. Nu ska någon äntligen ta ansvar för det Johan har blivit drabbad av. Nå, vad har han att säga till sitt försvar? Men lugn nu. Bara lugn i stormen. Någon har alltid en lösning på problemet. Ja, hur ska det gå till? Någon har en maskin med sig. En mixer. Så nu ska vi mixa ihop en lösning på Johans problem. Först var det ju studierna. Sen var det mobilen och internet och tv, radio. Och sen dataspelen och festerna. Och sen trenderna. Till sist det viktigaste av allt. Punch! Någons nya morfelixir. Den ultimata lösningen på alla dina problem. Ja, här har vi nu gjort en mix av problemet. Varsågod och drick. Men hallå Johan, du ville väl ha en lösning, eller hur? Vill du fixa så du slipper allt mediebrus? Det var ju det du ville. Drick så ska du se att lösningen kommer till dig. Definitivt inget mediebrus längre. Johan. Johan, hallå. Hör du inte? Lösningen blev inte riktigt vad Johan hade hoppats på. Räkna inte med att det är någon annan som har bästa lösningen. Var själv den förändringen som du vill se. Tryck på gilla-knappen och dela klippet med andra. Har du egna saker som du irriterar dig över som behöver förändras? Gör din egen någon-film. Bästa filmen vinner fina priser. Mm.
Initiative of Change. Var den förändring som du vill att världen ska bli.